Scania Pedagog presenterar en diabildserie om datornördar. Vid signalen är det dags att byta slide. Hej och välkommen till Scanias förklarande diaserie om nördar. Nördar kommer i många olika skepnader. Förutom det mest uppenbara som vi inte kommer att behandla i denna serie så finns det en avart som växer större med åren, nämligen datornördar. Det finns så många saker som datornördar gillar att göra och här ska vi ta upp det vanligaste men också ett par avarter. Mer om detta senare. Nördtraditionen började för mycket, mycket länge sedan. Bill Gates var nörd i början och jobbade i en källare. Richard Stallman och Larry Wall, den första grundaren av GNU och den andra programmeringsspråket Perl, var en av de första nördarna. Datornörden. En flerhuvad hydra. Det finns många typer av datornördar, även om det för en otränare inte kan te sig så. Det finns många typer av nördar. Här tar vi upp ett par. Vi börjar med hårdvarunörden. Är en nörd som gillar att pressa det sista ur sin dator vad det gäller snabbhet. Han, för det är företrädesvis en han, kan också läsa sig till enorma kunskaper om hårdvarudelars förträfflighet. Senernörden. En senernörd är en nörd som gillar att göra audiovisuella program, så kallade demos. Dessa har ingen interaktivitet och kan ju närmast ses som musikvideos. Utbrytet från den totala produktionen som ett demo är finns det också tävlingar i kategorin musik och grafik. Senernörden gillar att klä sig i sitt egen demogrupps färg eller logos. Här på bilden ser vi en nörd som står telar i sin demogrupps t-shirt. Gamernörden är en nörd som gillar att spela spel. Ibland ensam men oftast i lag, i så kallade turneringar. Dessa turneringar hålls online så att nörden slipper ta sin dator med sig. Även om nörden gör så ibland för att försöka så kallade LANs. LANs står för Large Arrangement of Nerds. Populära spel bland gamernördar är Counter-Strike och Lemmings. Linux-nörden är en skojig typ av nörd. Linux-nörden brukar vurma sig varm för open source eller källkod som det också heter. Nördar som använder sig av Linux som är en dialekt av Unix. Bland Linux-nördar bråkas det ofta om vilket operativsystem man ska använda. Linux är det klara valet även om Mac OS X verkar gå framåt. Även om Linux-nördar gärna framhåller att Linux är bättre än Windows kan de sällan enas om vilken distribution som är den bästa. Även om alla vet att det är Debian. Linux-nördar gillar dessutom att ha sitt operativsystem på alla tänkbara möjliga ställen. Här ser vi en Linux-nörd köra Linux på en Microsoft Xbox. Bland nördar finns det avarter, flickor är en sådan. På bilden ser vi dock två identifierade och väldokumenterade flickornördar. Adress och telefonnummer är hemliga dock. Även om senernörden och gamernörden är motståndare finns det vissa som kan göra både demos och spela spel. Dock är detta inte ovanligt för en avart eftersom crosspollinering mellan de olika nördlägren inte är ovanlig. Men riktig avarten i detta är en senare som både kan få huvudträff i Counter-Strike och göra förträffliga demoproduktioner. Sista avarten är kanske den kraftigaste av nördar, nämligen en nörd som dokumenterat har haft sex. På bilden ser vi en nörd som vid flera tillfällen har haft. Kanske kan det vara att denna nörd är hårdrockare och på så sätt vinner extra respekt hos det motsatta könet. Här avslutas Scania Pedagogs illustrerande D-bildserie om nördar. Alla bilder är använda med ett tillstånd från respektive fotograferingsobjekt och fotograf.